Jag vill här öppenhjärtligt tala med er om ett allvarligt ämne. Vi kommer nu att tala om det helt öppet oss emellan, men vi kommer aldrig tala om det offentligt. Jag syftar nu på judeevakueringen, utrotandet av det judiska folket. Detta är ett ärofullt blad i vår historia. Heinrich Himmler, 4 oktober 1943. 1943 så hade Heinrich Himmler samlat fler av sina officerare och så här började han mötet. Förintelsen är nazisternas folkmord under andra världskriget. Och i den här genomgången så kommer vi prata om just förintelsen. Som jag sa så är förintelsen nazisternas folkmord på judar under andra världskriget. På engelska kallas skeendet the Holocaust. Under förintelsen mördades mellan 5 miljoner och 6 miljoner judar. Många av dem i olika förintelseläger, men många av dem också i arbetsläger. Flera miljoner andra människor mördades också. Till exempel homosexuella, handikappare, krigsfångar och flera hundratusen romer. Och folk som blev erövrade dödades också. Orsaker till förintelsen. Den mest tydliga orsaken är den nazistiska ideologin och dess syn på judar. Enligt nazismen var judar en underlägsen ras som låg bakom mycket ont i världen. Därför måste de ju utrotas för att skydda den ariska rasen, enligt nazisterna. Antisemitismen i Europa hade ganska djupa rötter bakåt i historien. Och från medeltiden fram till tiden före andra världskriget så hade judeförföljelse skett under olika perioder och olika länder. Så att den var rotad även i Tyskland. Och speciellt efter flera års nazistiskt styre, när nazisterna började instifta lagar som begränsade judarnas rättigheter. Och redan under 1920-talet så sa nazisterna under sina möten att mycket av det dåliga som fanns i samhället berodde på judarna. Att allting var judarnas fel. Därför var många människor negativa mot judarna. Förintelsen kan delas in i olika steg. Det första steget är identifiering. Och det var att alla judar i Tyskland var tvungna att ha en davidsstjärna på sig. Så här, den på bilden här. Segregation var ett annat steg. Judarna avskildes från de övriga befolkningen. Och det startade i och med att nazisterna tar makten 1933. Och genom till exempel Nürnberglagarna och andra bestämmelser så förlorade judarna successivt sina rättigheter i samhället. Man förlorade sin rätt att resa, man förlorade sin rätt att arbeta och utbilda sig och röra sig och så vidare. Ett annat steg är koncentrationen. Judarna samlades ihop och fördes till speciella platser, till exempel getton i länder som man hade erövrat. Till exempel gettot i Warszawa. Deportation, det innebär att man tvångsförflyttar folk. Och man började tvångsförflytta judar till koncentrationsläger och förintelseläger. Och det sista steget, förintelse, vilket innebär systematiskt mördande utav judar. Gettorna under andra världskriget. Många judar fick leva i getton och getton var oftast ett område eller en viss del av en stad där judarna fick tillåtelse att bo. Det här området var oftast under en sträng bevakning och stängt område och hade murar kring sig, stängsel och vakter. Nazisterna skapade många getton i östra Europa, till exempel Polen, där Warszawa-gettot är ett av de mest kända. I de här gettona så var det mycket fattigt. Det var trångbott, man hade dåligt med mat, det var dåliga levnadsförhållanden. Så många människor for väldigt illa i de här olika gettona. Många av judarna i gettona tvingades också arbeta i den tyska krigsindustrin. Det fanns någonting som hette transitläger. Och transitläger var detsamma egentligen som uppsamlingsläger. Där samlade man judar och andra som nazisterna inte önskade i mindre läger för att sedan transportera dem vidare. Och de transporterades oftast vidare då till koncentrations- och arbetsläger. Syften med koncentrationsläger är att samla folk som inte är önskvärda på grund av till exempel religiositet, etnicitet eller politiska åsikter. Koncentrationsläger behöver nödvändigtvis
vara utav det slaget som nazisterna gjorde, utan koncentrationsläger uppförs också vid andra krig, just för att samla ihop till exempel politiska motståndare och krigsfångar. Nazisterna skapade de första koncentrationslägerna redan 1933, då nazisterna hade tagit makten, där man samlade ihop olika politiska motståndare och judar. Koncentrationslägren hade en viktig roll i nazisternas krigsindustri, då fångarna tvingades arbeta i industrierna. Många av de som arbetade dog av svält och utmattning och ett hårt slavarbete. Över 1,5 miljoner skickades till koncentrationsläger mellan 1933 och 1945. Och av dem dog mer än 1 miljon människor. Sedan så har vi då enligt nazisterna den slutgiltiga lösningen. Och nazisternas slutgiltiga lösning var helt enkelt att ett folk skulle förintas. För att lyckas med detta byggde nazisterna upp en dödsindustri i form av läger som tjänade egentligen bara ett syfte, att döda så många människor som möjligt på mest effektiva sätt. Man skapade just det här som kallas förintelseläger. Och det här var rena dödsläger. Allt som andra världskriget utvecklades så byggde nazisterna upp förintelseläger i skuggan utav kriget. Vid förintelselägerna delades fångarna upp. De som kunde arbeta fick arbeta så länge de klarade av det. Men övriga som inte var riktigt arbetsförda, de fick gå till duschrummen. Men i de här duschrummen så strömmade inte vatten ur kranarna, utan det var giftig gas som dödade fångarna. Och efter människorna hade dött så öppnade man upp de här duschrummen, drog ut fångarna och kastade in dem i stora ugnar och brände de döda. Och de som inte dog av gas, de dog av svält, utmattning och ibland medicinska experiment. Det fanns 4 rena förintelseläger och de låg alla 4 i Polen. Sedan så fanns det också 2 kombinerade koncentrations- och förintelseläger, Auschwitz-Birkenau och Majdanek. Och Auschwitz-Birkenau är kanske det som är mest känt. Och under 3 år så mördades över 1,2 miljoner människor i just det lägret. I de här 6 lägerna så dog nästan hälften av alla de judar som dog under andra världskriget. Och utav alla judiska barn som var under 14 år 1939 när kriget började, så dog 90% utav dem under förintelsen. Här har vi en karta med olika typer utav läger i Europa. Då ser vi här på teckenförklaringen att vi har en dödskalle, och det är just såna här förintelseläger. Då ser vi här att i Polen så har vi flera stycken som ligger. Och Polen var ju ett utav de första områdena som nazisterna tog över när andra världskriget började. Sen har vi fyrkanter här för koncentrationsläger. Vi ser att det finns väldigt många i hela Tyskland. Men även nere i Italien och en del här nere i Frankrike. Sen så har vi städer med getton. Då ser vi här att vi har flera stycken uppe i nuvarande Litauen. I Polen har vi. Och just som jag pratade om förut så har vi ju flera stycken här. 1, 2, 3. En helt gäng i Polen. I de här förintelselägerna så samlades, och det finns mycket saker kvar idag om man besöker dem. Till exempel så finns det en enorm samling av kläder, hår, proteser och saker som samlades och sparades när man brände de döda. Och just här har vi en bild från Auschwitz-Birkenau. Efter andra världskriget så blev det självklart några konsekvenser. Och vad hände egentligen med de skyldiga? Och då är det så här att mellan 1945 och 1946, ungefär 9 månader, så pågick någonting som heter Nürnbergprocessen. Och Nürnbergprocessen, det var rättegångar som hölls av segermakterna mot de ansvariga nazisterna som fanns kvar i livet. Däremot så var det många av de ansvariga nazisterna som hade tagit livet av sig innan krigsslutet. Rättegångarna pågick i cirka 9 månader, som jag sa. Och
I de här rättegångarna så var det domare och åklagare från segermakterna. Det var ett 20-tal nazister som dömdes och 11 av dem dömdes till döden. 3 stycken friades helt och övriga fick olika långa fängelsestraff. Vid den här Nürnbergprocessen så anklagades man för 4 saker. 1. Man anklagades för att det var Tyskland som startade och planerade kriget. 2. Så anklagades man för att Tyskland hade brutit massor av internationella överenskommelser. Och 3. Krigsförbrytelser. Och det här ingick brott mot egentligen internationella avtal om hur krigsfångar och civila ska behandlas under krig. Och krigsfångar och civila hade mördats och deporterats och tvingats till slavarbete. Därför så tog man in den här punkten. Och den 4:e punkten, brott mot mänskligheten. Och det var ju själva utrotningen av människor som man tog in här. Några av de nazisterna som dömdes var Hermann Göring, som var en av Hitlers ministrar. Han lyckades dock ta livet av sin natten innan han skulle avrättas. Några andra av de dömda var nazisterna Rudolf Hess, Joachim von Ribbentrop och Albert Speer. Nürnbergprocessen är en av de konsekvenserna där man dömde de ansvariga. Men andra konsekvenser är att miljontals judar och romer och andra människor som dog. Landet Israel bildades med hjälp av Storbritannien och FN. Brottet folkmord skrevs in som en ny FN-konvention. Sen har vi att minnet av förintelsen uppmärksammas varje år, fortfarande idag. Det finns flera grupper av extremister och människor som förnekar förintelsen och betydelsen av förintelsen och menar att den är överdriven och påhittad till en viss del. En annan konsekvens var att många människor efter kriget fick leva med en stor skuldkänsla. Och tillika så var det många människor som såg väldigt snett på dem som sett och levt under själva förintelsen. Sedan så har vi då att förintelsen är en viktig del i skolundervisning idag i många länder. Dels i ämnet historia där man pratar om just förintelsen, men också hur vi pratar allmänt i skolan om tolerans och hur alla människors lika värde är viktigt oavsett etnicitet, religion och kön. Nu har vi pratat om förintelsen. Slut.